3-cylindrig. Ja, Sax. Det finns coola saxar ändå. Ja, men jag tänkte att du kanske vill se något udda. Eller mycket i mitt garage är udda, men det här är ännu mer udda. Det är min kompis som jag mekar mycket med. Magnus Lindelöf, som har byggt en ganska cool motor. Verkligen. När han la ut på Facebook tyckte vissa att det var AI. Hallå. Tjenare! Hur är det Mats då? Ja, det var bra. Här skruvas det med Syndap, säger jag. Ja, det är det som gäller. Ja. Jag vill säga att det har hänt en hel del så jag var här sist. Ja, jag gillar inte att det kom på spontanbesök för det är inte så speciellt städat som sist. Men vi får väl ta det. Här står det, den här vackra mopeden. Ja, den har inte varit så snäll med på slutet. Han gick inte så bra sist i Tierp så att vi provade han inte ens på strippen. Och sen nu har han blivit ståendes. Den här behöver du lite kärlek nu. En ny vev bland annat och kolv och lager och så. För om du ser här så är det är några timmar som man har gått uteslutande racing och kanske någon tur efter vägen. Men det är helt sjukt att det ändå har hållit. Jag har bara bytt någon kolv och något lager och lite små grejer, men ingenting i växellådan. Och veven är ju en vanlig Rito-vev. Jag tror säkert det är 400-500 vändor på strippen på den och upp till 15-16 000 varv på varje växel. Så att jag tycker att det är helt sjukt att han håller. Han har gjort det bra. Men den ska få en motorrenovering. Få ut dem på banan igen. Ja, men vad har hänt sen sist då? Ja, jag tror att det var här sist vi hade en RT70 Syndap på det här stativet. Och den var jag lite less på då, för jag och Magnus Lindelöf som grejer mycket tillsammans, vi halvgav upp. Men då får vi till Tierp i fjol och tänkte ta med den där jäveln och försöka få igång den. Och vi fick igång den där nere och munstycka och ställa tändning och så. Och den gick ju som kulor och krut där nere. Den gick ju fortare än den här. Så att därför ställde vi också den här åt sidan. För den här moppen här då, här står han ju. Den gick riktigt bra där nere. Vi körde ju 9-105 blås flera gånger. Men han varvade inte riktigt lika mycket där nere. Det gjorde han inte. Så jag ville ju dra den där långt. Men här får jag växla tidigare. Men nu tror jag den här varvar ganska mycket igen. Eller han gör det. Så nu är han ännu mer portad. Han har förgasare, lite små jox. När vi var 10 i fjol, då bromsade vi den här till 18,5. Och det tyckte vi var jättenöjd med det. Men nu har jag gjort lite modifikationer och bara faktiskt i förrgår var vi nere i Ludvika hos Patriks garage och bromsan. Och provade lite piper och så. Och när vi kom ner, då fick vi 19,3. Så att det var ju en hästa mer än sist. Så var vi där och bytte förgasare och vi ställde ingen tändning, men vi provade någon piper som inte vart bättre. Men vi gjorde flera pull på över 20 hästar och sen avslutade vi med 20,5 som bäst. Så att den är jag helt plötsligt nöjd med, från att stå här och jävlas. Ja, det är bra jobbat. Ja, men nu tror jag det inte går att ta ut något mer, för att här har jag och Magnus gjort en ridkorg direkt nere i blocket. Det ska inte sitta där. Då är det ju lite begränsat med bulthål här. Så vi har fått lagt korgen ganska lågt och där nere sitter ju en biffig vev. Jättetajt. Den är nedstrokad till 39,7 för att klara kubikgränsen i Veteran 70. Det är där som är begränsningen nu. För jag skulle tro, om jag tar den här cylindern och förgasaren och allt det här och sätter på en Minarelli om 6 Derby, då tror jag vi har kanske 2 hästar till. Men jag tror tyvärr inte får ut något mer nu. Det här är begränsningen. Så, ja, det är som det är. Jag är nöjd som det är också. Plus 20 Syndap är väl... Ja, det är man nöjd med. Det förstår jag. Från 66.
låter som en 250. Vet du. Ja, han låter lite bättre när han blir varm, när pipan blir varm. Han låter lite lurvigt nu. Egentligen ska man köra någon liten sväng först. 105 körde vi på 201 meter. Men den är gjort för dragracing. Jag kan ju köra den i stadstrafik. Jag har ju smygkört lite grann runt här någon kväll. Men om jag drev upp alltså, då går den ju naturligtvis fortare. Vi ska väl ner till Laxå i första helgen i augusti. Då ska vi se om vi kan förbättra den där tiden, 9-9. Se om jag kan kapa 1 eller 2 tiondelar. Då för den här moppen med. Men är det dragracing bara för mopeder då? Eller? Ja, bara mopeder. Men du, vad är det som är stående här på golvet då? Ja, precis. Den här Patriks garage är jätteduktig på motorer och riktigt vass på det. Och han kontaktade mig i fjol och frågade om man fick köpa en 4 eller 5 växlad motor till att göra ett projekt. Och jag sa ju nej, det är hård valuta. Men när han förklarade vad han skulle göra, då fick han ju direkt låna en motor. Så han har ju lånat den här motorn i princip i vinter här. För han hade ett mål då att få ut 20 bakhjulshästar ur en sån här luftkyl gammal superterm. Så han har ju hållit på något fruktansvärt med den här. Jag tyckte han sa att han hade över 400 puls i bänken. Vevaxeln har gått av och han har problem med växlingen i början. Men nu är det ny vev igen och växelklocka och grejer. Nu har han byggt om han till rid, matning, gjort en egen pipa och nu är han nöjd. För han fick ut 24 bakhjulshästar på honom. Så när vi var nere och bromsade den, då hämtade vi hem den. Och så är den ju inte strokad eller någonting, det är ju 66 kubik. Så det är ju galet mycket. Så den här lilla karamellen kan jag ju sätta på något annat då. Jag tror jag ska sätta den på den där Mustangen där. Jag tror det. För det behövs ganska mycket yta här. Annars måste jag vrida ut dem. Och en sån där Mustang-ram är ju ganska öppen där. Det där går lite sämre, då får du göra, annars gör något sånt där då. Jag gillar egentligen inte att det är så här ut. Jag tycker att det snyggare är rakt, men vart är tvingad nu på när det börjar bygga så mycket bakåt. Här har jag gjort en lite finess och vet vad det är? Jag har ingen aning. Du kan höja piptrycket. Du mäter piptrycket och så kan du strypa stingen där. Du simulerar ju mindre eller större stinger med en skruv. Pipan är ju viktig. På jättegamla båtmotorer hade de ju justerbara piper. När de väl fick upp varvarna på den där Åsa-Nisse-båtarna, då gjorde de jag tror det blir en kortare pipa. När de väl får upp farten då. Det känns som att du har gått all in i det här du. Ja, nu är det väl han som gått all in i den där, men nej, men jag tycker om skruva och trimma och jag kan lika gärna vara i garage istället för att ut och köra också. Jag tyckte det är nästan roligast att vara här. Nu har ju min son också börjat meka rätt så mycket. Så han har ju skaffat den här Aeroxen här som han har tävlat med. Så han har ju typ samma setup i sin Aerox. Och han var med och körde i Tierp i fjol. Och jag tog en non-start. Men vi körde väl en 20 gånger mot varandra och han vann mig alla gånger. Han kom och visslade om på slutet. Så den går också som kulor i krut. Ja, det är ju automat. Ja, så han har väl den fördelen när allting är inställt, så då är man mer konsekvent. Den här kan jag ju missa en växel och sopa i en dubbelsög växel. Alltså oftast går det bra, men ibland blir det tok. Men du har en Suzuki här också, såg jag. Ja, min son är ju nog i garaget mer än vad jag är. Så han har något projekt här. Förutom alla Vesper och Neasar och Aerox och allt möjligt. Han håller på och grejer på här själv. Han håller på att montera någon vätskekyld cylinder här på en Suzuki. Vill han väl också kanske prova på strippen en gång. Lågt clip-on-styr och sånt där. Men han grejer på mycket här också. Han tyckte det är roligt. Men det är en original Suzuki-motor här? Ja, den är helt original här. Och så sen är den där vätskekylda cylindern. Och så sitter vatten där och där. Och så här har han kapat upp för att sätta dit en förgasare. Den här är nog kanske inte den som ska sitta där i förlängningen, men vi kapar bort ganska mycket här. Jag låter han greja på, jag brukar inte hjälpa honom så jättemycket. Han håller på själv.
Då lär man sig mest. Har du köpt hoj med? Ja, den har jag haft några år. Jag körde man förut, då var han blå. Men nu har jag målat om han vit och tänkt göra lite så här som Marlboro Racing hojarna från 80-talet. Det är en TZR 250 87. Och sen är han ju portad och jolly motorpiper och lite större förgasare. Så det är fin sång i den där. Och så håller du på med snöskotrar med? Ja, men jag bara en här. Gamla 70-talare eller vad är det för någonting? 80-tal? Ja, det är en BR 250 från grunden. Mm. Det är ingen racermaskin precis. Jo, det ska det vara. Jo, men när det var. Nej, det var ju som att rida en gris. Det var ju helt värdelöst. Det är det ju fortfarande. Den är ju coolt. Jag hade någon motor i nyss med BR-motor med nedkapad cylinder, losstagen topp, gjort ordning och så Rotax vevstake och som var längre och massa saker. Men jag ska börja om från början, så nu tror jag det blir nog en crosscylinder från en Husqvarna. Husqvarna CR 250, början på 80, reedmatad. Och den hade samma borrslag, så att jag tror att det ska gå för dit den. Då får man en snygg topp som sticker upp här också. Men blir det några effekter av de där grejerna då? Nej. Jag vet inte, en sån här gammal Husqvarna kanske hade de 39. Men inte alla gånger när du gör någon modifikation att du uppnår det igen. Du kanske får 35. Så det är ingen monster. Det är bara kul att greja på och skapa. Det finns ju i princip ingen klass att köra heller, utan det är ju en sån här korvgrillad skoter bara. Men du är ute, så såg jag en konstig moped. Ja, precis. Det är bara synd att ägaren inte är här. Det är min brothers in crime. Alltså han och jag är mycket i garaget tillsammans och grejer på. Han har ju byggt någonting som när han la ut på Facebook tyckte vissa att det var AI. Ja. Vi kan ju gå och kolla på den. Ja. Ja, den finns ju på riktigt. Ja, det är inte AI. 3-cylindrig. Ja, Sax. det finns coola saxar ändå. Ja, men jag tänkte att du kanske vill se något udda. Eller mycket i mitt garage är udda, men det här är ännu mer udda. Han har lämnat moppen så vi ska få se honom. Han är så lite som fantom. Man vet inte riktigt om han finns, den där konstruktören. Han byggde ju en 2-cylinder förut som han körde med, och den var ju såld lite i Mellansverige när vi var på Mälsta. Och efter det så ville han ju fortsätta greja på ännu större utmaningar. Så då byggde han en trippel. Och den funkar och går. Det är inte AI. Är det svårt att få igång den här då? Nej, vi kan prova. Vi skulle få starta den och provköra den lite grann sån. Ja. Ska vi prova? Jajamän. Jäklar vad cool. Ja. Den låter sjukt häftigt. Eller? Han låter läckert. Det hörs att det är en trippel. Ja, det är ingen AI då. Nej, det är inte AI. Det är ju lite Åsa-Nisse-mekning, alltså det är inte några CNC-frästa grejer. Och han är ju duktig att hålla på i garage och lösa problem med de grejer som finns i garaget.
Ja, sen, han har ju haft lite problem med bränsletillförseln. Han har ju byggt om lite grann här vart efter så han kan smålufta här. Och som ni ser på den här sidan. Så till slut fick han dit en bränslepump. För att få lite tryck. För den förgasaren som det rann till lättast soppa till fick nästan all soppa. Det var för lågt tryck från tanken. Så då fick han till det med en bränslepump. Men den är jätterolig att köra. Stark som en oxe. Det är bara att sopa i 3 på morgonen om du ska någonstans. Jag har själv inte kört den någon längre sträcka. Jag bara provat den när han har varit här. Men den kanske går 40 gissar jag. Kanske 50, jag vet inte. Den är inte högvarvig liksom. Det är ju vrid. Det är ju traktorvrid på den. Så vad han har använt då? Vad är det för ram och motor och sånt där? Alltså dålig. Vad heter de? Det är en Crescent i alla fall. Jag låter Crescent-folk avgöra det. Jag kan inte de här. Och så vill jag ju ha en utanför garaget här. För det kommer inte in någon sax i mitt garage. Man är ju en syndapp-kille. Nej, jag skämtar bara. Han har väl funderingar på att sätta dit 3 ljuddämpare. När han byggde den här så visste han inte helt säkert om allting skulle funka och lira. Då vill han inte lägga ner massa tid och pengar på att bygga 3 piper och 3 ljuddämpare. Så då tog han ju och kopplade ihop 3 gamla piper till en. Och det är inte riktigt optimalt. Nu tror jag han är sugen att göra 3. Då får du en helt annan gång i allting. Då smattrar han ju i 3 piper. Nu smattrar den ju i 1. Så han kommer säkert att fortsätta utveckla den här. Vad är det här för någonting då? Ja, det är min Bruxis. Lite smygtrimmad men inte mycket. Jag har kört till jobben någon gång och affären. Och... Men den här hade du inte sist? Nej, den har jag köpt ganska nyligt. Ja, en 68 med punkrossa-tanken. Mm. Så den tänkte jag inte renovera utan den får vara så här. Härligt skick. Ja, jag måste fixa styrstoppen bara. Det tar ju tanken. Jag hade krockat för jättemånga år sedan. Jag satte mig i ett rött lykthus. Ska jag försöka hitta ett blått som är lite patinerat. Och så en kärra. Ja, men det är väl behändigt om man ska fara och panta. Har du köpt cross? Ja, frugan får ju till Kreta nyss. Mm. Och av tradition så brukar jag och Arvid få köpa en cross. Det är ju lättare att bli förlåten än att förlov. Ja. Så det var hämtat där nere i Gävle. ser släten ut den här också. Ja, men den är lite, den udda fågel. Den 81as YZ 250. Det finns inte så många kvar av dem. Så den behöver ju lite kärlek den också. Men nej, jag har köpt lite cylindrar och motorer redan. Det finns och fälg. Så att, men det där blir nog mera pension. När man är pensionär kanske man grejer på. Just nu ställs de på hög. Hör du vilka roliga grejer? Ja, det är lite vuxenleksaker. Ja, Mats, jag tänkte nästa gång jag åker förbi då kanske det är vinter. Då får vi titta på lite, se om du har fått ihop snöskoten kanske. Ja, får se. Det finns några fler gamskotrar också man kan titta på. Jajamän. Och så får vi följa upp då hur det går för dig när du har tävlat. Ja. Då ska vi försöka köra. Skulle vilja köra 9-7 med den där. Mm. Det kan vara svårt men jag körde 9-9 sist så att kanske Ja, en bra dag så. jajamän. Se till att dokumentera massor så får vi se. Ska göra det. Ja. Och så om ni som bor kanske i Mellansverige så kom till Laxå och kolla på Tyvedens Two-Stroke Festival. Jag tror det var 2 augusti. Får ni kolla, för där finns det fruktansvärt mycket snabba mopeder och coola byggen. Så vill ni så kom gärna dit och kolla. Jag tycker ni ska gå fram och prata med Mats. Gör det. Så får vi se på återseende då. Jajamän. Syns vi. Ja, tack så du ha. Hej på det. Hej.